Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Om ni undrar varför jag ser lite sliten ut, det är för att jag ramlade i duschen i tisdags och mår ungefär lika bra som jag ser pigg ut. Enough about that, jag har tjottat om det. Idag ska vi öppna Revolution Pro. Jag har redan öppnat Revolutions adventskalender. Jag hade inte tänkt att öppna alla Revolutions kalendrar, men jag beställer från Beauty Bay, ni vet deras julboxar, och också Nyx kalender som ni såg i förra videon. Och då tänkte jag slänga ner den här också för att jag tyckte att den såg så jävla söt ut. Det här är alltså Revolution Pro som är Makeup Revolution, Makeup Revolutions typ sister brand. Så det här är då någonting som de har döpt Revolution Pro. Det är både smink och hudvård i linen, jag har ingen aning om vad som är här i. Jag tror inte att jag öppnade några andra adventskalendrar direkt från Revolution Forward än just Revolutions egna liksom standard utförandet. Och den var ju mycket bättre i år än vad den har varit tidigare år, tycker jag. Men det här är alltså Revolution Pro och den är klistrad här, så jag ska först försöka ta mig in i plomberingen. Eller ska man trycka ut? Nej, jag tror att den här ska öppnas, vi ska se här. Yes, så, oj! Ultimate Miracle Collection. De har släckt in lite reklam på insidan utav kalendern, ser ni? Jävligt gullig i alla fall. Vi får se om det är någonting att ha i den här adventskalendern då. Jag har köpt min på Beauty Bay. Jag kommer länka den här nedanför. De har också en hel del andra kalendrar, inklusive Revolution och Nyx och så vidare. Men man kan också köpa på Revolutions egna hemsida. Så, man vet. Jag har inte sett den här på några svenska webbshoppar. Det betyder inte att den inte finns där, men jag har inte sett den i alla fall. Jag heter Margareta, om du inte vet vem jag är. Jag öppnar adventskalendrar i mängder, dröser, shiploads så här års. Och resten av året så gör jag massor av annan skönhetskontent här med YouTube-kanal. Så du får jättegärna hang around, tryck jättegärna på prenumerationsknappen. Om du tycker jag verkar cool eller smink är roligt eller adventskalendrar är kul. Eller vilken anledning du nu tycker det passar. Men nu öppnar vi Makeup Revolutions Revolution Pro adventskalender. Och i lucka nummer ett så har vi Miracle Lip Oil Supercharged Skincare. Är det också en fullstorlek? Jag förväntade mig nog inga kanske fullstorlekar i den här. Den är så liten. Men det här är jättedyr. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den. Jag vet, nu har jag handlat så mycket kalender här nu att det allt är bara en stor, allt är bara en stor virrevarv av priser liksom. Jo men det är det. En Miracle Lip Oil i fullstorlek. Hyaluronic acid, peptider och shea smör. Okej, det är en liten rollerboll på. Den här måste vi testa. Jag har börjat filma, ni vet. Eller jag gjorde det innan jag ramlade, så det kommer väl när det kommer. Men jag har börjat göra i alla fall, ni vet, testa smink från adventskalendrarna. Och ser ni någonting som ni vill se specifikt i de här testa sminkerierna, så lämna en kommentar så att jag vet att ni vill se. Så att jag sparar dem till de videorna. Annars så skänker ju jag bort det mesta av allt som jag öppnar. I lucka nummer två. Nej. Fan. Jag hatar ju såna här tråkiga utfyllare. Speciellt i en kalender med 12 luckor. Det här är en liten jävla necessär eller? Gud vad tråkigt. Okej, gud vad gulligt tyg ändå. Det är sån här typ. Jag vet inte hur jag ska förklara. Jag hatar också att den är vit. Vad ska jag göra med det? En necessär i alla fall. What do I do with this? Jag har så mycket necessärer. Och en del av det hade kanske tyckt att det var kul. Men jag tycker inte att det är så roligt med necessär. I en 12 luckors också. Nej! Oh nej! Och lucka nummer tre är mer bös. Lord have mercy, vilken jävla. Det här är ett hårband. Så inte nog med att två utav tre första luckorna är bös. Nu var den här jävligt snygg faktiskt för att vara ett hårband. Den är också för liten för mig, ser ni? Aj, vilket jävla skit. Fy fan vad tråkigt. I en 12 luckors adventskalender ska jag väl för fan inte två utav luckorna vara sånt här jävla bös. Det är därför som jag tänker att man vill ha en 12 luckors adventskalender. För att man vill slippa böset och få liksom, förstår ni vad jag menar? Man vill liksom få bättre produkter men färre liksom. Hänger ni med? Och det tycker jag inte att den här är. Okej, vi fortsätter. Fyra. Oj då. Miracle Balm. Moisturizer. What kind of moisturizer are you? Miracle Balm. Jag måste bara öppna den för att se. Det här tror inte det är någonting som jag kommer vilja spara.
Nu är jag så besviken nu. Två bösluckor i en. Oj vad den luktar mycket ros. Det här är alltså Miracle Balm. Gud, alltså stör mig. Jag vet ingenting om den här. Moisturizer står det bara. Creme Hydrator. Luktar ros så inåt helvete. 5. Miracle Eye Cream. Har vi fått i lucka nummer 5. I alla fall en full storlek. Ooh. So fancy. Jag slängde iväg innerlocket. Luktar röv. Ser jävligt fancy ut, jag har fått upp innerlocket sen. Very fancy of them. En full storlek ögonkräm i alla fall. Lucka nummer 6, nej. En pinsett. Okej, jag köper inte den här adventskalendern. Jag säger det bara nu, köp den under inga omständigheter. Den här kalendern. Spendera dina pengar på något roligare. Här är en pinsett. Jag har sagt det tidigare i år, vi har fått nästan inga pinsetter och bös i år. Här har vi i den här kalendern har vi fått böset för hela dagen i alla fall. Load, have mercy, don't buy it. Jag vill inte ens öppna den här längre, jag vill ge upp nu. Nej, mer bös, lägg av. Va? Vad betalade jag för den här adventskalendern? Skojar du eller? Nu ska vi se här, beautybay.com är hemsidan. Jag länkar den här för också om ni vill läsa alla dessa saker själv, men jag kan inte fortsätta med det här utan att se vad fan det här är för något. Jag betalade ändå för den här, gud, 853 kronor. Den är dock på 20% off nu, såg jag. Här då, är lite mer bös. Såna här, de här är i och för sig jävligt bra, men det här är två stycken såna här ni vet, typ svettband. Som man kan sätta och ha på sig när man tvättar ansiktet så vattnet inte rinner ner ni vet, det stannar här. Älskar den typ, jag har redan ett par, jag behöver inte ha så. Men ni kan också köpa det på Amazon för 40 spänn, förstår ni? Så ni behöver inte köpa kalender för att få sånt där bös. Det var väldigt mycket bös här i. 8. Nej, mer bös, jag orkar inte. Vi får inte ens någon hudvård i den här. Det är ett jävla ögon. Ögonmask, jag orkar inte. Fattar ni vad lite det här har kostat för dem att producera? Och Revolution är också ett så pass storskaligt företag att de betalar kronor för de här styck. Man drar typ ingenting. Jag orkar inte, i nian har vi fått en sån här. Det är bara bös i den här. Jag vet en sån här. Här kan man ta upp ögonkrämen här då. Och lägga lite och sen. Lägger ni den på marken för att ni vill inte ha den. Men det är en sån här jävla meta. Skit i det. Lucka nummer 10. Nej, mer bös. Åh herregud. Det var två sådana här bomullsrondeller. Nej, jag orkar inte mer nu. Nu får det här vara slut. Vad har vi fått här då? Miracle Lip Oil. Vi fick ju för helvete en lip oil nyss. Jag orkar inte. Skojar de eller? Vi har fått 3 produkter typ. Och vi fick ju för fan precis en lip oil. Den heter till och med precis samma. Okej, att förpackningarna är olika då. Men de heter precis samma. Miracle Lip Oil, Miracle Lip Oil. Vi har fått den gamla versionen och den nya versionen. De bara, släng i skiten där. Låt någon jävla stackare i Kalmar köpa den här skiten. Köp inte den här kalendern. Okej, lucka nummer 12 så har vi då, en kräm som att det kunde rädda det. Då har vi då fått den här då som är på insidan utav den här. En Miracle Cream. Undrar om det här ska vara en så kallad låtsasdupp på Charlotte Tilbury eller? Deras Magic Cream. Är det någon som vet? Ja, det ser ut som att det är det de har försökt göra. Vi kanske ska göra en test på det då. Jag har Charlotte Tilbury's Magic Cream här hemma. Jag vill inte ens prata, jag vill inte ens sammanfatta den här kalendern, jag vill inte prata om den här mer. Det här är en av de värsta adventskalendrarna jag har öppnat i år. Vi har fått... Nej, jag vill inte ens prata om det mer. Jag vill jättegärna höra era tankar här nedanför, jag har ingen energi till det här. Överhuvudtaget, jag blir bara irriterad. Vilket jävla skräpköp under inga omständigheter, den här kalendern. Kan ni få den till 50% så ni betalar kanske 400 spänn för den? Okej, fair enough.
Speciellt om ni liksom ändå skulle använda böset. Men alltså nej. Absolutely fucking not. Ni kan få så mycket grejer för 400 spänn till och med på Revolutions hemsida. Så absolut inte. Tack för idag, jag har länkat den redan för ändå om ni vill handla på Beauty Bay generellt eller någon annan kalender eller så. Mm.